Skagerrak, Kattegat, ost eller nordost, 5-8 meter i sekunden. Något avtagande, morgon, ost eller sydost, god sikt. Öresund, Bälten och sydvästra Östersjön, nordost, 3-8, imorgon mest ostlig riktning, god sikt med någon regnskur. Södra, sydöstra och mellersta Östersjön, nordost, 7-11, långsamt avtagande, imorgon mest ostlig riktning, 4-7, måttlig till god sikt och en del regnskurar, framförallt norra Östersjön, Ålands hav, Skärgårdshavet, 4-7, i natt omslag till nordväst, västlig riktning, god sikt.